Per Skoglund, man kan ställa klockan efter dig. Ja. Nu är du här, det är lördag. Det känns tryggt. Tack. Hur var Sven Bertil? Sven Bertil var fantastisk. Var jag missade det. Jag åkte hemifrån då. Vet du. Ja, jag är väldigt svag för honom. Och på den musik också som de har gjort och framförde också. Det var underbart. Nu blir det fyrtakt. Fyrtakt? Ja, typ någonting sånt i alla fall. Man kan faktiskt höra hur rent den här travar med örat. Så, alltså att det ska låta... Kan du ge ett exempel? Ja, men det ska inte låta... Det är galopp. Det är galopp. Ja, utan mer... Tam, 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 tam. En taktfast rytm liksom. Och faktum är att duktiga människor med hästar, de som är duktiga på att köra och träna, de är väldigt duktiga att dansa. Aha. De har taktkänslan i sig liksom. Det var ett otroligt sidospår. Let's häst. Ja, V75 på Jägersro. Det är VMV 75, det är superhärliga tävlingar och du ska få göra en stor insats nu. Därför det låter att på vägen, ja men det är så här, vi ska prata mer om VM eller V75 på Jägersro, men vi ska titta på ett inslag nu som jag gjorde för väldigt länge sedan uppe på Bergsåker i Sundsvall. Och det har med, kan säga att det har med stjärnkusken att göra. Du vet, kändisarna utmanar varann och kunskaper om trav och vill bli travkuskar. Det är en liten spin-off på det kan man säga. Men eftersom jag kommer på inleder det här inslaget självstående så kan inte jag påa det. Så jag skrev en påa till dig som du måste läsa upp nu. Ja, det är med en stor ära jag läser följande. Nu ska ni få träffa ett gäng härliga människor som vill ge sig ut i travets underbara värld. Var det bra? Vid premiäråret för Stjärnkusken var det några hemma i tv-soffan som fastnade lite extra för farten, för hästarna, för tjusningen, för samvaron, tog sig ut hit till Bergsåkers travbana i Sundsvall med som ett fritidsintresse och under ledning av den pensionerade och före detta framgångsrike travtränaren Ove Svedin ska de idag få köra sitt allra första sulkelopp inför tusentals människor under Sundsvall Open Trot. De tycker att det här är fantastiskt roligt och de pratar, vi sitter och pratar efteråt och de har kört och så här. Och ibland funderar jag på om de överhuvudtaget vill gå hem. Två. Kör. Här handlar det ju inte nödvändigtvis om att vara först i mål, utan loppet körs ju på en idealtid. Den som kommer närmast 1:35,0. Det är loppets vinnare. Ja, det var jättekul. Det har varit jätteroligt. Jag har lärt oss massor, i varje fall jag har lärt mig jättemycket. Ja, och utmana sig själv. Man har ju alltid varit intresserad av hästar och sporten. Och nu får man ju verkligen lära sig vad det innebär. Vad kommer liten bit på väg? Ja, jag har gått från att vara hästrädd till att göra det här. Så det är en häftig resa. Har du upplevt något liknande tidigare i ditt liv? Alltså i... Nej, kan jag inte säga. Det är bara synd att man inte börjar för 40 år sedan. Man är ju 62, vet du. Kom igen! Så. Och sen ska vi också vara på rolig grej. Vi ska ju åka iväg på auktion här i höst. Jaha. Ja, hela gänget. Och försöka titta på hästar, hur de ser ut och eventuellt köpa in en häst till travskolan. Och då ska vi få vara med och köra in den och följa den hela vägen. Så det är också en jättestor grej. Avslutning här inne på upploppet. Kort bit fart i mål. 5 Loke Knockout är först i mål för 3 Cocktail Vega. Ja, nu är den stora frågan. Först över mållinjen. Ingen aning. Men... Ja, tiden vet jag inte. Jag tappar klockan. Du tappar klockan? Yes! Hur känns det inne i kroppen nu? Vad är det som... Lycka och rus. Jag kan tänka mig det. Spelar ingen roll hur det går. Det var bara så himla kul. Vad minns du från själva loppet nu? Ja, det minns inte så mycket. Gick så jävla fort. Det här, ja, det är det roligaste man kan göra. Seriöst. Vilken kick, vilken känsla.
och känna det här med hästen och med farten och med, ja, jag tycker det är det roligaste man kan göra, absolut. Ja, alltså, du gör ju också det där. Hur känns det? Är man helt fokuserad bara på där man är? Eller kan man tänka på att man ska handla mjölk imorgon? Nej, det kan... Ja, men... Typ som... Ja, men Erik Adielsson, Björn Goop och Örjan Kihlström. De kan ju tänka på att de ska handla mjölk imorgon, kanske. Om jag kör ett travlopp, det är som att kliva utanför sig själv en stund. Och sen, någon minut efter loppet är i mål, då kliver man tillbaks i sig själv igen. Så kan man beskriva det. Lite som, kommer du ihåg de första tv-sändningarna du gjorde? Nej, jag gör inte det. Nej, exakt. Och samma sak är det. Man kommer inte ihåg någonting från sina första tv-sändningar. Och travlopp är likadant. Det är bara... Så. Ja, vad roligt. Mm. Du har en liten rad, hinner också, vi med mina rader? Absolut. Jag vill poängtera en sak också. Här kommer mitt system. Nummer 3 ska vara med i sista avdelningen. Så inte människor blir jättearga på mig nu. Nummer 3 ska vara med i sista avdelningen. Det är jag som har gjort ett fel. 2, 6, 7, 8, 10, 3 då. Ja, exakt. Ja. Och vi drar igång klockan 14.30, 16.00. Då gäller det att tuna in på TV12 och 18.00. Då är det TV4. Ja.